Es ist wuchse da, das Hebe. Hey, hey. Ja. Här har vi morgon. Det är ganska så. Det är inte morgon längre. 9:15. Jag satte på tofsar och spänner på Ellas hår. Så att hon ser ut som en. Ella, ska du dansa? Hej. Här sitter vi. Eller jag sitter här och Ella. Sådär. Snorungen. Vi är i garaget. Oj! Vad gör du? Nu försvann hon. Åh, jag är så slut. Nu ska Peter försöka fixa trappan här i garaget så får vi se om det blir något bra. Hörsen. Så här ser våran trapp ut nu. Ellis. Ska mamma hjälpa dig? Så här ful liksom, ser ni? Så där ful, Ellis! Du är inte ful. Oj! Oj! Ja, ni ser ju vad jag har framför mig. Vika tvätt! Och där står gubben och sågar. Eller han tror väl att han gör någonting kanske. Han ljuder något. Vad vet jag. Ja, jag uppdaterar sen hur det ser ut. För mannen är stolt att han kan skära sådär fint. Alltså det här med ägar gjort, det är lite som en mat gjort. Men det blir ju så snyggt ju. Så, jag är klart hela trappan nu. Skynda, skynda. Jag var klar direkt. Ja. Hej älskling, ska du komma och bråka med pappa? Usch, vad äcklig du är i näsan. Du är så snorig. Hej, här ligger vi. Och Sebbe här. Ska du säga godnatt? Kan du det? Ska du inte? Jo, jag tror du kan säga godnatt. Nej. Ja, men vi ligger här och myser. Peter har stuckit på grabbkväll och han... Han är inte klart med trappan. Alltid så kliar mig på näsan och överallt. Men att, ja, vi har bara haft en mysig hemmadag. Imorgon blir det nog mer aktiviteter. Så, tack för att ni tittade. Hej då. Ska du vinka i alla fall och säga godnatt? Hej då.